Hej och välkommen till veckans band. Och ja, jag tänkte du kan beskriva dig själv igen för fjärde gången. Ja, absolut. Jag ändrar historien lite för varje gång också. Ja, men det, jag har ju material på hem än. Nej, precis. Nej, okej. Men jag heter Marcus Heinonen och jag sjunger i bandet Aerodyne från Göteborg. Ja, och där var den presentationen. Så, ja, väldigt. Så hur bildades bandet? Det var ett gäng alkoholister som spelade i två olika band. Och vi var typ inte vänner, vi visste vilka vi var bara. Det bandet jag spelade i splittrades och gick åt helvete. Och vi var liksom inte populära, så det var ingen cool story. Det var bara att nej, vi var för dåliga typ, och så vi struntade i det. Det andra bandet gick det bättre för, våra rivaler. Men de splittrades också efter ett tag, och en vacker dag så ringde Johan mig och jag sa att vår basist typ har stuckit till Indien och vi ska ut och spela i Italien. Fan, du äger en bas. Ja, det gör jag. Alltså, jag kan ju inte spela på den så jävla bra, men jag äger en bas. Så jag hängde med och spelade, och sen frågade de om jag ville vara med i bandet, och det ville jag. Efter ett tag kom vi på att jag var en ganska dålig basist dock, så att sångaren som även spelar gitarr, Daniel, han tar gitarren, så kan han bara spela gitarr och sen så kan jag sjunga istället liksom. Så har vi en sångare som inte är beroende av gitarr helt plötsligt. Och då behöver vi en basist, och då kände jag Thomas Berggren, en musiker som jag spelat med innan, och han fick vara med. Och that's it. Trummisen heter Kristoffer Almqvist, och det är Daniel Almqvist bror också på gitarr. Okej, så hur kom du på namnet med, alltså ert namn är ju ganska unikt, eller vad man säger? Ja, för att det inte betyder någonting, nej. Alltså Aerodyne är faktiskt ett fallskärmföretag. De tillverkar fallskärmar, men det är no relation med oss. Men det är schysst att det är extra views när folk går in på Aerodyne och så kommer min boss istället. Ja, men det är lite roligt. Ja, men det kanske är lite coolt, jag vet inte. Men jag tror att det har att göra med att de som grundade bandet, alla de jobbade på industri. De jobbade typ på Volvo allihopa, tror jag. Jag tror det har en till med aerodynamik, något sånt där. Att de jobbar med tunga maskiner liksom, och sen så jag tror det kommer därifrån. Jag tänker på Cyberdyne Systems från Terminator, som tillverkar de här maskinerna som kommer tillbaka. Ja, så kan det vara, men det är som sagt, ja, det är ett bra namn. Jag har inte alltid gillat det, men jag har vant mig vid det. Så hur länge har bandet funnits? Bandet har funnits sedan 2000, jag tror det bildades 2016, men jag tror inte det kom igång 2017. Då är det inte så jävla länge faktiskt. Jag tänkte att ni hade funnits här sedan typ 90-talet eller någonting. Ja, fan! Tack så mycket. Nej. 2016 har bandet funnits sedan. Jag tror det skapades då. Jag tror inte någonting riktigt kom ut eller någonting hände. Eller de började repa så på 2017. Sen släpptes första skivan typ vintern 2017. Något sånt där. Ja, nästa fråga då. Hur många album har ni släppt? Vi har släppt två album. Den första var inte jag med på. Och många gillar första skivan faktiskt. Många kommentarer sa i början när vi skickade ut videos att where is the old singer? The old singer is better. Men den första skivan kom 2017. Den heter Breaking Free. Och jag tycker den är bra faktiskt. Den är väldigt bra tycker jag. Metal. Andra skivan kom 2019. Den heter Damnation. Och den är väl fortfarande, den är fresh i våra, alltså för oss är den rätt fresh, för att vi fick aldrig spela på den i princip. Corona kom liksom direkt efter, så fick spela till corona. Ja, fan, det är surt. Vad fan ska man göra, naturen är merciless. Det är sen det. Har vi en skiva på G nu också, och vi släpper den i april nästa år. April nästa år, spännande. Som sagt, jag har ju spelat några låtar av er i radion. Och av de som du har skickat till mig.
Och de gillar man. Ja, de är lite, jag tycker om de låtarna också faktiskt. Mm. De är, vi har inte kunnat köra hela låten för den är ganska lång. Ja, det är, sorry för det, men fan, vi har så många korta låtar. Det är lugnt för att vi har en liten knapp där det liksom klipper ner låten och så tonar det ner som att det är liksom... Aha, okej, okej. En liten sån där hemlis som jag avslöjar nu. Ja, fy fan. Ah, ja, shit. Ja, men teknologi, fan. Det är det. Så... Vem är det som skriver låtarna? Skriver ni tillsammans eller har ni något specifikt? Oh nej. Det hade ni inte. Nej, jag vet inte. Alltså, Johan, gitarristen, han skriver ju typ 50% ungefär. Han skriver hälften. Mm. Daniel, andra gitarristen, han skriver ungefär hälften. Sen skickar de låtar till mig. Alltså färdiga låtar. Utan någon sång överhuvudtaget. Trummor, refränger, allting är klart förutom sång. Och sen så bankar jag in sång som jag säger och klämmer in det liksom där det ska vara och sen så är det klart. Så att, men det är svårt att avgöra vem som skriver vad. Hade jag inte sagt det så hade man kanske inte vetat det. Men de gitarristerna skriver låtar och sen så skriver jag sången. Så det är väl vi tre som gör det. Okej, ja, men det är ju schysst. Jag tror nästan alla band har sagt att de skriver tillsammans. Oftast. Oh nej, nej. Ja, för det... Vi är ett företag med olika fabriker. Det kommer någon en produkt förfina den och skicka den vidare. Liksom. Alltså vi samarbetar väldigt sällan. Om man säger på min tid, på 90-talet, då lirar man ju tillsammans och spelar in. Man verkar inte göra det i dagsläget. Alltså att man kan vara på olika ställen alltså det, och spela, det ger ju en möjlighet. Men det är också lite tråkigare. Alltså fan... Jag kommer inte ihåg sist jag jammade. Liksom. Ja. Det har aldrig hänt i det här bandet tror jag inte. Men någon sitter hemma och skriver en låt och det är så jävla bekvämt. Så det är så man gör helt enkelt. Mm. Ja, men det är ju bra att det funkar. Det funkar för oss. Det hade kanske inte funkat för alla. Mm, det hade inte funkat för min del. Nej, men sen ger det mycket att jamma och jamma fram låtar. Det ger skit mycket. Alltså. Alltså man lär känna varandra. Hur man skriver musiken och så. Ja. Så det är en sak som jag saknar ibland. Men det är inte så vi gör i alla fall just nu. Okej, okay. Ja, men det är positivt. Så hur länge har du varit aktiv inom musiken så att säga? Oh, fy fan, sen 90-talet. Nej, sorry. Nej, fan. Aktiv inom musiken. Alltså jag började sjunga lite typ halvt när jag var 16. Sen så... Så var jag med, alltså jag var med i ett sleazeband i Oslo, eller i Norge, vi var inte bara i Oslo, men så liksom, men vi var inte så duktiga, så det var ju att vi liksom, vi såg lite glammiga ut och det räckte på den tiden liksom. Ja men typ någon hade blont hår, wow, liksom någon typerade håret, är det så? Liksom. Men seriöst, sen, ja, 10 år kanske. Okay. Alltså innan var det bara liksom, inget riktigt tycker jag. Men det är ändå 10 år liksom, det kan en lång tid. Det är först nu som jag själv tycker att jag blivit okej på det också. Men det fan, man ser det tar typ mellan 7 till 12 år att bli riktigt bra på någonting. Nu tycker inte jag att jag är riktigt bra, men det tar fan lång tid att bli bra på någonting. Alltså vet, vissa gör det, bara testar det och sen är de skitbra liksom. Vad sa du? Nej, men för oss dödliga som inte har all talang i världen så är det en lång jävla process. Alltså. Det är det. Och ibland som du säger, det går ju så här liksom. Ja, precis. Men det är farligt också när alla tänker att det ska gå så här fort liksom. Därför gör det inte det. Du måste fan kämpa för det liksom. Då är det många som ger upp. Ja, precis. Och då går det åt helvete. Ja, men de jobbar som revisorer liksom. De har fru och barn och hus och sådana grejer. Du vet, losers. Ja, precis. Losers. Så, då fick vi svar på den frågan. Fast det inte var en fråga, men ja. Så vilket band är ni inspirerade av när ni kör och alltså när ni klipper och skapar er musik? Jag kan säga att jag själv är typ bipolär när det kommer till musik. Alltså det kan skifta så jävla mycket.
Jag tycker om Alice Cooper ganska mycket. Jag tycker om Wasp ganska mycket, om vi ska ta old school. Men sen tycker jag Tool är skit på. Jag tycker KMFD, alltså tysk industri, är bra. Jag tycker Manson är bra. Jag tycker Thrash är jävligt fett ibland också. Gammal Sabbath är bra. Så jag lyssnar typ på allt i princip. Okay. Men i bandet finns det ju av de som skriver låtar. Johan, han älskar ju Maiden mer än allt annat. Det är ju liksom, men du vet, den där typiska de som gillar Maiden, de gillar inte bara lite Maiden, de gillar verkligen fucking Maiden liksom. Mm. Daniel, den andra låtskrivaren, han är väl mer typ lite Metallica och sådär. Så det är väl de influenserna. Och det är ett basic influencer. Men sen så försöker vi ändå krydda med lite, ja men, lite modernt skit möjligtvis. Men influenserna är väl ganska basic skulle jag säga. Okej. Ja men det... Ja. Bra, det är inget fel. Nej, det man skulle bara för sig själv så att säga och ha roligt. Exakt, man spelar man själv tycker det är fett liksom. Exakt. Så vilken låt av ditt register, alltså med ditt band, tycker du är bäst och varför? Av de som finns ute? Ja, precis. Eller av alla, vi kan säga alla, bara för att det ska bli lite svårare. Ja, precis. Nej, men alltså, första skivan sjunger inte jag på, jag är inte med där. Men jag tycker att Daniel sjunger jättebra på den. Då gillar jag en låt som heter Back to Back, tycker jag är jättebra. Den är liksom, men den har allt det som jag tycker gör en låt fet. Liksom. Den är lite emotionell också, det är nice. Liksom. Man känner någonting när man lyssnar på den. Liksom. Mm. Och på den skivan jag sjunger. Alltså jag vill säga The Nihilist, för den är, jag diggar det riffet som fan och det händer mycket och det är intressant sång i den liksom, jag får göra mycket liksom och det är det jag diggar i musik, att jag får göra mycket liksom, jag har fria händer men jag måste nog kanske ändå säga låten Damnation, jag tror den är, för att jag sjunger inte så jävla bra på Nihilist, jag gillar inte min röst just i den låten så mycket. Vem gillar sin egen röst egentligen? Freddie Mercury gillade nog fan ändå, vill jag nog ändå tro liksom. Ja okej. Okay. Men gillar man, alltså jag kan tänka att det är jävligt jobbigt att höra sin egen röst. Alltså när du spelar in och du hör varenda fel du gör, när du sjunger fast, när du uttalar något fel och du ska lyssna på det 10 000 gånger för att lyssna efter fel. Alltså då blir du tröttnar lite. Ja. Det är ingen magi i det liksom, absolut inte. Men jag skulle nog fan säga låten Damnation. Den är lite kul fan. Den är fan. Jag hörde den första gången. Det var Johan, han gav mig riffet. Jag bara, fan det här låter typ som AC/DC. Det här var inte så jävla ballt alltså. Och sen hörde jag ändå så att man kan göra det. Det är lite coola, lite möjligheter och så här. Sen blev låten skitbra fan. Så jag gillar nog den mest själv. Okej. Jag tror det var den du skickade till mig också, bland annat. Ja. Alltså jag är väldigt bias. Jag skickar det som jag själv tycker är nice liksom. Exakt. Så, men jag gillar ju den så. Du hade ju rätt. Ja, bra. Så vilken spelning är du mest nöjd med av de du har gjort med bandet som du spelar med idag? Alltså vet du en sak, jag är så jävla kritisk, ärligt talat. Men jag får nog säga, när vi var på en festival och det var så typ glamfestival i Belgien. Och vi fick köra typ 8 låtar och det var mitt på dagen. Och det låter rätt tattigt egentligen. Liksom. Du ville kanske spela sent och du ville spela en timme. Liksom, och så här. Men det var skit publik liksom, och de gillade det faktiskt. De hade lyssnat på gamla skivan i alla fall. Så gjorde vi misstaget att köra för mycket från Damnation. Vi sa själv, vi skämtade om liksom, typ Aerodyne, too heavy for a wild fest. Liksom. Men det var en kul spelning. Det var kul. Det var en stor scen faktiskt. Och det var en bra publik. Och mitt på dagen, lagom längd. Man hinner inte liksom, bli less på det liksom. Snabbt också. Vi kunde ha, men folk svarade bra på mellansnacket tyckte jag också. Det var roligt liksom. Vi och publiken gav varandra energi. Så det var roligt faktiskt. Mm. Så, ja, men det är coolt att någon säger att det var den bästa på dagen. För oftast är det, du vet, de som har fått sista spelningen som de tycker är bäst. Ja, absolut. Men sen var det, jag tror det var att alltså, de som... Alltså det var någon recensent som var väldigt hård mot alla band. Men som ändå gav ett rätt okej betyg. Och rätt okej menar jag att han sa att vi var inte sämst. Okay. Men jag tror det var för att vi bröt av det lite. Att det inte bara var liksom typ, och så en massa stämmor. Utan det var verkligen var
Ja, men fan, vi lirar. Det är tungt och det går lite snabbt liksom. Jag tror att det är liksom att det bröt av. Men det kan vara rätt nice när det bryter av också. Absolut, absolut. Det kan du ju höra på rockfestivaler. Någon sa det till mig för länge sedan att ju längre hårdrockare och ju mer hårdrockare är på en hårdrocksfestival, ju mindre hårdrock spelar de. Mm. Och det stämmer fan, jag kommer att tänka på det. För att när du går upp mitt på natten typ och ska pissa eller borsta tänderna eller ta en sup eller fan nu gör liksom. Folk lyssnar ju jättegärna på Disney-låtar liksom. De lyssnar jättegärna på Eurotrans. De lyssnar på, vad fan heter han? E-Type jättemycket. Alltså på hårdrocksfestivalen. Mm. Det är ingen som sitter och lyssnar på Manowar liksom. Nej, eller liksom. Ja. Men typ Disney-låtar liksom. Eller trance-låtar. Jag säger så här. Slå på Norro Metal Raider. Då blir du glad. Ja, precis. Eddie Medusa är jävligt populär på festivaler också. På festivaler, ja. Det kan jag tänka mig. Så. Men det brukar bli nice ändå. Ja, det blir väl nice genom att man är så jävla full så att man inte vet vad man gör. Nej, men du klarar inte mer seriös musik. Hjärnan klarar inte av att uppskatta den ändå. Så då är det bättre bara typ enkelt, bra, skitbra. Men han sjunger om saker man kan relatera till. Att vara jättefull till exempel. Precis. Så vad gör så att ni sticker ut i mängden? Vad som gör att vi sticker ut i mängden? Ja. Jag brukar tänka att antingen så är du bäst på det du gör. Eller så måste du fan vara lite originell och se lite cool ut. Jag tycker inte vi gör någonting av det. Men en sak som vi gör, det är att vi blandar jävligt mycket. Alltså. Målet är väl, alltså det är inte någonting vi tänker på ens. Det är bara något som händer. Eftersom vi skriver musiken på det sätt som vi gör. Så blir det ganska mycket variation. Sätter du på en låt så är det kanske väldigt snabb, lite Motorhead-inspirerat. Sätter du på nästa så är det mer kanske lite långsammare, Accept-inspirerat. Nästa låt efter det har lite så typ AC/DC och Ghost i sig i princip. Så att det blir ganska varierat. Det tror jag att vi har och det gillar jag också. Men det finns en kärna som är bandet. Men genrerna kan gå från thrash till riffrock till power metal nästan ibland liksom. Så att jag tror variationen är lite rolig faktiskt. Okej. Okay. Ja, jag gillar ju just power metal och typ, du vet, Manowar, Kiss, AC/DC, typ den typen. Ja, precis. Så jag gillar Running Wild väldigt mycket när det kommer till power faktiskt. Jag vet inte om det räknas som power metal egentligen, men jag skulle nog säga det. Ja, jag vill säga det i alla fall, så är det Masquerade och liksom Black Hand Imp power tycker jag. Precis. Ja, men jag skulle nog säga det. Jag spelar ganska mycket Running Wild på mina livesändningar på radio faktiskt. Ja, ni har inte ni det här bandet Blaze on Stone där uppe också? Ja, mycket. Ja. Det var basisten Thomas, han har bott i Luleå eller sån här skit. Han tittade om Blaze on Stone i alla fall. Jag bara oh shit, för fan bra, det här var ju bättre Running Wild nästan. Jävlar vad fett liksom. Vad kände du? Ja, nej, jag kan idag. Ja, jag har nog spelat dem någon gång idag också, tror jag. Ja, jag hade ju en lite längre sändning idag. Jag hade en 9 timmars sändning idag. Och jävla göra, precis. Ja, det var mycket musik då. Jo, men fan, sova jag för det behöver man inte. Nej, vad är det för någonting? Jag har inte sovit från igår, så det är ändå ganska relativt pigg faktiskt. Är det så? Vad är din hemlighet? Vänta, bara säga det. Här. Ah, jag skulle säga att det är kaffe eller amfetamin, men det är sprit alltså. Okej. Okay. Det är bra. Sprit. Så, vart ser du ditt band om 5 år? Alltså, om vi lever fortfarande så... Alltså, det... jag vet inte. Just nu så håller vi väl typ på att... Alltså vi har den skivan som kommer i april, alltså vi har hållit på med den så jävla länge. Alltså vi har hållit på att jobba med den och försökt få den släppt i typ 1,5 år nu liksom. Mm. Så efter det här så vill jag nästan känna att alltså jag vill ut och spela, men jag vill absolut inte skriva mer musik skit längre alltså. Men jag skulle vilja säga att vi kan om 5 år, så är det 2 skivor till tror jag vi har ute i alla fall. Mm.
Och sen kanske vi kanske har fått respekt från omvärlden. Alltså att, precis, och så har ni varit på min festival och spelat, det är ju höjdpunkten. Ja, vänta, fan om 5 år har vi varit där 5 gånger alltså. Precis. Så jag hoppas ju att det ska bli en sån där grej, du vet, som man får återkomma varje år så där. Ja, men alltså det gör det till en smash hit i början. Mm. Att det verkligen är liksom, alltså det, folket kommer dit verkligen bli nöjda liksom. Det som jag har ju fått band från Paris och även Argentina som har tackat ja till att komma liksom. Så. Det är ganska roligt och de kräver inte så speciellt mycket. Det band som man har frågat har varit typ, ja men betala resan, mat och boende så är vi nöjd. Ja, det är mer än man får på många ställen fan. Mm. Vi ska ju spela nu i januari. Det finns inte ut än men skitsamma. Vi ska spela typ lite i så. Ja, men det var ett gig som vi bokade 2020 men som vi fick avboka. Och fan, alltså, vi skulle spela i Vitryssland och sådana grejer liksom, men de klubbarna fick inte ens kvar. Corona och Lukashenko och skit. Men vi ska ju spela i Baltikum, i Lettland och Litauen. Mm. Men alltså de har ju inte ens råd att betala hostel liksom. Mm. Alltså, då sa vi mat och öl. Det är därför vi försöker söka så mycket pengar som möjligt och även håller på att fixa Swish. Jag har tänkt börja köra live typ en gång i veckan, du vet, så här, och så ha lite musik, Swish och sånt. Det finns säkert sätt att samla in pengar på något sånt, jag tänker mig. Jag tror det. Fan. Vi har ju gått upp, bara den här veckan har vi gått upp 30 prenumeranter. Åh fan. Så, men du får testa, alltså typ en Kickstarter eller någonting. Jag vet inte om det funkar i Sverige i och för sig, men... Ja, why not? Man kan ju testa i alla fall. Men Kickstarter eller GoFundMe eller Patreon, vad fan allting heter. Precis. Men ja, vi har ju köpt ett bättre kontantkort som vi tänkte bara koppla till Swish och så. Ja, du vet. Enkelt. Ja. Smidigt. Ja, men det är en skitbra början här. Ja. Så vem gör era omslag och design? Alltså skivloggan och allting. Det är ganska mycket. Till den här skivan som vi gjort nu så är det Johan, gitarristen, som gjort. Han har ritat allting verkligen. Och vi ska ju dessutom, han ska rita bilder till alla låtar. Som ska komma upp också. Inklusive då, vi ska ha 2 singlar. Sen ska vi spela in 4 videos också, så det blir skitmycket nu fan. Men just på den skivan vi släpper nu i april, det har Johan Bergman designat helt själv. Mm-hmm. Han tycker det är roligt fan, och han diggar det liksom, så att det är skitmycket jobb liksom, men fan diggar han det så får han göra det. Sen så andra omslaget, det var en italiensk konstnär som målade det med häxan och skit på Damnation. Och sen första omslaget var det också någon italienare som målade. Men då tyckte inte de att det var så jävla coolt. Så de gjorde om det. Behöll modellerna. Men ändrade bakgrunden liksom. Okej. Okay. Jag tycker oftast glamrocksband och så här power metalband, de har ganska häftiga skivomslag faktiskt. Ja, absolut. Så får man inte, alltså man får inte glömma bort att alltså enkla grejer är jävligt fett, och typ Skid Rows första skiva ser asball ut alltså. Ja, Skid Row, de är så jävla bra. Ja, verkligen. Men typ första skivan är ju bara de som står där, skitcoolt omslag liksom. Andra skivan så har de någon sån klassisk målning, skitcoolt också liksom. Tredje skivan till och med. Nej, tredje skivan är fan så jävla cool alltså. Om jag minns rätt, Subhuman Ray. Du får googla och så liksom. Det finns jävligt mycket bra musik och jävligt bra skapare så att säga. Ja, det finns det ingen brist på. Nej. Så vart är det sista albumet inspelat? Alltså när ni har som sjungit in och när ni har gjort allt. Vad har ni mixat det? Alltså vi har ju spelat in allting helt själva. Okej. Okay. Trummorna är inspelade. Kommer fan inte ihåg vad studion heter. Jag var aldrig där.
Jag har aldrig träffat mixaren, så jag har ingen aning faktiskt. Men vi har sången och sånt har vi spelat in helt själva, gitarrerna helt själva och allting sånt. Mixaren, kommer inte ihåg, han heter Matti någonting, jag har ingen aning vad fan studion heter. Jag skulle kanske ha kollat upp det innan faktiskt. Men jag vet inte om du fick frågorna innan heller, jag vet inte. Men, ja. Nej men fan, skit i det. Men vad heter det? Nej, jag har ingen jävla aning vad skivan är inspelad faktiskt. Så de som inte känner till er och inte har ens lyssnat på er, hur skulle du beskriva era låtar för dem? Vad alltså, handlar de om? Alltså de är jävligt bra alltså. Ja, det, nej, vad det fan de handlar om? Alltså alltså ofta, de är inte så jävla, de handlar liksom aldrig om kärlek, de handlar aldrig om rock'n'roll, de handlar aldrig om att det är nice att dricka liksom, det handlar aldrig om att man har förlorat någon, alltså det handlar aldrig om någonting sånt, det är mest nihilistiska texter, alltså de handlar inte om ett skit i princip, alltså de handlar om, ja det handlar om inte allt möjligt, fan det är svårt att beskriva vad alla handlar om, men ofta ganska mörka teman, ofta ganska typ psykologiska teman brukar jag tänka. Så det är aldrig liksom typ party hard, drink all night, fuck all the girls liksom. Det är inget sånt, utan det brukar vara lite mer mörka teman som låtarna handlar om. Hey. Vad musiken låter som, alltså jag, fan. Grundpelaren är väl ändå Metallica och Maiden tror jag. Sen så sången är all over the place. Så jag vet fan. Alltså lyssna och avgör själv. Fan jag vet inte. Precis. Jag tänkte ju säga det. Att då är det lika bra att få gå in och lyssna. Och, men det var sista frågan. Oh fan. Det är nog inte bra. För det här dålig täckning har synts nu ett tag fan. Ja det syns fortfarande. Så jag vågar inte klippa någonstans nu liksom. Nej, men vi gör inte det. Det blir bra. Det blir skitbra. Jag tänkte, du ser min lilla vägg där. Ja. Har ni någon t-shirt som man typ kan tigga till sig? Vi har fan ingenting ute nu. Den sista tröjan vi hade, den rök för ett tag sedan. Men vi ska trycka ny merch snart. Släng iväg ett mail så kan vi kanske fixa det faktiskt. Absolut. Så till sist vill du säga någonting till de som kommer typ se den här intervjun? Får man visa sin kuk? Nej, jag skojar. Jag har druckit en öl bara. Jag är inte så. Men vad heter det? Än så länge. Fan, tjocken är inte så mycket nu. Nej, precis. Nej, vad heter det? Nej, jag skulle säga, fan. Du lyssnar fan på, du ärade lyssnare, du lyssnar säkert på samma skit hela tiden om och om igen. Liksom. Lyssnar på samma jävla klassiska låtar om och om igen säkert. Vad sägs om att ge old Uncle Aerodyne lite lyssningar? Gå in och lyssna på en låt, diggar ni det så diggar ni det, annars kan ni skita i det. Men då har ni i alla fall sagt att ni är, jag gjorde det, jag testade mina gränser, jag testade mig själv liksom. Jag tycker också att ni kan gå in på YouTube, söka på Aerodyne, se någon video kanske. Vi har en video på en låt som heter March Device som är lite rolig. Det finns en lättklädd kvinna där också. Lite lättklädd i alla fall. Så det är ju nice. Lite. Det är inte lättklädd. Alltså PG-12. Men ja, tänk på att den här videon kommer bli gudmarkerad nu. Jaha, okej. Okay. Ja, men det är också coolt så det gör inte så mycket. Fan, vi släpper nästa skiva i april. Jag gillar oss gärna typ på Spotify och Instagram och håller uppdaterade. För det kommer komma nice shit. Det kommer komma i början av nästa år så kommer det komma 4 videos och en ny skiva med 11 låtar. Långa låtar. Skivan kommer vara nästan en timme lång. Så det blir jävligt fett. Det blir jävligt fett. Ja. Nu fick jag in en sista fråga av en kompis. Han tycker att jag ska fråga, vad är den mest spelade låt på Spotify? Om du går in på Spotify, jag tror det är ganska jämnt mellan den gamla hitten Fighting Down on You, Coming for You och Kick It Down tror jag är den mest lyssnade. Okay. Jag tror det är den mest lyssnade, Kick It Down, men det är bara snabb skit liksom. Det är bara snabb skit så. Men som sagt, det var väl allt. Okej, fina man. Om du inte vill säga någonting till veckans band och så, men om jag vill säga någonting till veckans band. Ja, till mig, till min kollega och ja, övriga.
Ja, fan, tack så mycket för intervjun. Det var fan lite roligt. Det var när man gör intervjuer nu för tiden, det är fan nästan aldrig Skype och att man ser varandra och pratar, utan det är mest att man får frågor på en mail, och det är fan jävligt tråkigt. Så det här var kul, det var ett bra initiativ. Tack så Ja. jättemycket. Det kändes avslappnat. Ja, men det är fett. Det hjälper med lite sprit och sånt. Men du kan ju skriva sen om du vill ha en t-shirt, så kan vi skicka en fan. Men Absolut. Jag tror jag har fått. Jag kan ju skicka på samma mejl som kanske jag fick av dig. ja, no problem. Inga problem. Bara skicka den. Det kan jag göra.